Idag får vi se världens starkaste man, Lasse Norén från Sverige. Och Lasse Norén, världsmästare i styrkelyft i supertungvikt, där man ska väga över 125 kilo år 1987. Lyfte då han vann sin VM-titel 1077,5 kilo. Så mycket har ingen annan lyckats lyfta än den tävling där det har varit styrkelyftest. Och därför vågar jag påstå att Lasse Norén är världens för tillfället. Vad sa du bara? Jag missade 50 kilo liksom. Jaså? I bänkpress. Jag drömde det när jag bänkade 250. Okej. Någon mardröm alltså. Och jag var alltså så stor som jag var där. Ja. Och jag började skylla på en massa grejer så här. Det är inte riktigt bra här. Men det var för tungt liksom. Det var bara för tungt liksom. Ja. Är du på diskotek så kan man få stå och värma upp i helt svart, vet du. Ja. I en jävla garderob någonstans. Så får man gå ut och lyfta då, vet du. Och massa fulla människor som står där. Liksom man får vara med om alla förhållanden, men det är bra. Det är det man blir hård av. Ja. Filmar du? Och du har kontrollerat bra. Jag vet när jag var ofta då jag stod i gruvan och jobbade. Ja. Då vaknade jag och så bara, åh skönt, det var bara, det var min första situation. Ja. Det var inte jävla tur, det var bara en dröm liksom. Jag jobbar fortfarande inte så bra. Jag kan gå hem och sova på dagen. Det är rätt psykiskt jobbigt att hålla på också. Man kräver ett bra psyke, men man har ingen riktigt socialt liv. Man tränar direkt efter jobbet och går upp på 400 kilo. Då kan man inte vara helt normal. Men vad är det som driver dig till att hålla på med det? Jag vet inte. Jag är ung och tok kanske. Det är många tokiga människor här i världen. Men det är väl klättra högt på berg och det är väl lyfta tungt och det är väl hoppa högt. Ja, inte är det pengarna som driver mig i alla fall. Det är väl ett slags... Vad tror du om det här då? Loro, nu blir det bra rehab här. Earthquake bar. Jag kör sakta. Bra. Där var vi.